Hej världen! Jag kämpar med att få fart på min säckpipa igen som jag inte har använt nu på flera år. Och det märks ju direkt att man ligger av sig. Scotland the Brave låter inte riktigt som det ska. Nu har jag tätat den här säcken i ett par dagar med sån här smörk som man ska massera in så att lädrets porer blir täppta. Och sen ska man då stämma till de här tre bordunerna i förhållande till själva chantern. Och sen ska man orka blåsa också. Ingen människa är oberörd inför en äkta Highland Pipe. Vi ska se om man får liv i den idag. Inga underverk, men i höst är det garanterat bättre. Det hördes vad det var i alla fall, men det är fin justering av bordunerna och fin justering av min synkronisation mellan blåsandet och säcken. Man får ju akta sig så man inte kommer att blåset, alltså själva lungorna, ska skjuta någon slags fart i chanten. För det är ju armens muskler och man ska bara fylla på säcken. Nåja, den som lever får se, i höst ska det låta bättre. Jag har lite goda råd om ni funderar på säckpipa. Jag har ingen hemma just nu, men jag har goda kontakter. Vi hörs. Får se om du åker på en blåsning.